Kan vanligt förekommande arter faktiskt dö ut? Jag säger det faktiskt. För arter som är eller nyligen har varit väldigt talrika, som till exempel kråka eller igelkott, så kan det vara svårt att ta till sig att de skulle kunna försvinna från landet. Men både teoretiska modeller och faktiska exempel visar att det kan hända. Till exempel vandringsduvan, som en gång var världens talrikaste fågel, började minska och dog ut på ett par decennier. Och sen är det också så att även om populationen minskar kraftigt, så är det ofta sällan att de dör ut. Men det faktum att de minskar så mycket som de gör kan få stora ekologiska konsekvenser. Till exempel minskningar av torsk och skogsalm.